tårar som rinner ändå. Och lägger din hand och lägger förband om mitt sår. Jag vet det är över så slut och passé. Så gå snälla du, gå bara gå. Det hjärta som brinner, det flammar, gnistrar, slår. Det tårar som rinner, jag får oss spår. Visst fanns Det var mycket trevlig miljö där. Vi åkte faktiskt båt från och till spelningen. Mycket häftigt. Fantastiskt bra gig spelmässigt. Efteråt så tror jag en båt slog runt. Och det höll på att gå riktigt illa där, men det gick bra tydligen. I think now I have spent for Per Gessle, I think, nearly 4,000 German marks within 4 weeks. Jag tycker det är fint. De dyrkar ju en god man. En man som brinner för det han gör, och det är ju därför de står där, för att de brinner för det han gör. Det tycker jag, det unnar jag dem. En 18-årig flicka kan få tycka om en vuxen karl. Sometimes people think I'm stupid, but he's doing miracles with me. He's so someone special. He gives me so much you can't imagine. It's not always easy to live that life with him. I never had a boyfriend because of him. And he is married. I don't care. I can't do anything against my feelings, so... Well, I'm happy for him because he is happy, but for me it's very hard to live his life, but he gives me so much, so I forgive him that he's married. Ibland så blir det klart att när man kommer ut klockan 9 på morgonen, jag vaknar och ska gå och köpa mjölk, och de står utanför och filmar och fotar varenda liten rörelse du gör där du bor. Och det sitter klasar med 20, 30, 40 tjejer utanför dörren där hemma. Det kan vara lite jobbigt när de i princip bor utanför en större. De från Tyskland som har skrivit på svenska. Ganska kul. Du ska alltid är min kung. Jag kommer ihåg när vi körde utanför Halmstads Folkets park och sa liksom att tänk att få spela där inne fullt med folk. Så det fanns ju en dröm, en vision att man skulle komma dit på något vis. Jag tror inte vi tänkte på vad som var rätt och fel, utan vi gjorde bara musik som vi tyckte kändes rätt. Kanske mer förknippat i en storstad att saker och ting måste vara rätt. Eller åtminstone att man hittar liksom en nisch som man är ensam om. Mats är ju en ohygglig tekniker. Han är oerhört intresserad av teknik och sånt. Och han har ju alltid haft de snabbaste mopparna och snabbaste motorcyklarna och sånt. Och det har varit en stor grej. Mekaintresset uppstod ju egentligen när man ville att mopeden skulle gå fortare helt enkelt. Polisen höll ju inte till i Harplinge så mycket som tur var, kan jag säga. För då hade man väl hållit på med samhällstjänst idag.
Ja, tjena, det gör han. Ja, det var jättemycket folk. 25 000 säkert. Och sen var det 16 7-8 000 utanför som satt vid viken där. Då var vi uppe på fästningen och kollade ut över publiken och havet. Det var helt otroligt. Anledningen till att vi spelar på Stadion är ju det att vi har helt plötsligt blivit väldigt populära i Stockholm, vilket vi inte var förr. Så att biljetterna räckte liksom inte riktigt till. Så vi hade att välja på att göra 2 gig eller kanske flytta på det. Så då föddes den idén att eventuellt spela på Stadion istället då. Och det tyckte vi var jätteskoj eftersom att ingen annan svensk har gjort det tidigare. Det känns väldigt bra. Nu skiner solen. Och 30 000 människor där ute, eller något. Det kommer bli helt fantastiskt. Nattens nirvana, slingrande på en yttre bana med tjej som såg ut som Jimmy Dean och med fordringar som ingen kunde ana. Hon sa, ska vi älska till rock'n'roll. Aha, ska vi älska till rock'n'roll. Jag satte på Rolling Stones och Satisfaction, Elvis Costello är The Attraction. Som sa, fan vad är det här, vad är det för modern skit? Fram med 45-arna med lite action. Ska vi älska till Buddy Holly. Aha, ska vi älska till Buddy Holly. Ska vi älska till Buddy Holly. Aha, ska vi älska till Buddy Holly. This is my favorite honey. Härs sämsta ursäkt för att komma när han kommer för sent. Klockan har stannat. Möten och husbygge. Hade håravfall i duschen och fick stopp så han var tvungen att ringa efter rörmokaren. Allt från duschen till att han var tvungen att skicka ett fax till vad som helst. Jag kan säga precis vad som helst. Han har sagt alla. Ja, alltså det är bara en myt. Jag kommer alltid i tid. Idag till exempel var jag i tid. Gyllene tider med flickan i en Cole Porter-sång. Och jag säger välkomna till Per Gessle och Micke Syd Andersson. Tack. Återtåget på Stockholms Stadion igår kväll. Bra stämning. Ja, fantastiskt. Det är en upplevelse som man kommer bära med sig under väldigt lång tid. 171 poäng har jag fått. Och nu mina herrar från Gyllene tider. 2 av, hur många är ni? 5. 5, ja. Jag har mötts av väldigt mycket publik i onsdags var det. Över 32 000. Jag har aldrig varit med om en sån här publikrespons uttaget. Absolut inte i Sverige. Aldrig någonsin. Utan det här är helt unikt. Jag har aldrig sett det här. Det är helt fantastiskt. Vi ska prata mer om Gyllene tider med 2 av medlemmarna därifrån senare i program. Vi ska spela veckans 9 nu som har fått 189 poäng och som låter så här. Vad är det här för skit? Ja. Vi syns här klockan 10. Då säger man 9:30 till honom. Så dyker han upp 10:30. Det här bussen till Harplinge. Ja, det är riktigt. Det är bussen till Harplinge. Vad god, stick på. Tack. Ibland kan man bli förbannad, men det är liksom onödigt att hetsa upp sig på sådana här grejer egentligen. Man vet ju att det är så. Men hur tar man det här då? Jag menar, man börjar som ett popband och ett rockband och sen så blir man helt plötsligt, jag vet inte vad jag ska jämföra, men man blir något sådär otroligt folkkärt, vilket det är naturligtvis. Men det är väl också, vår musik är ju relativt snäll. Vi kommer ju från en väldigt snäll miljö, va? Vi har inte samma aggressioner som till exempel
vad heter de? Ebba Grön. Ja. Det var ju väldigt ekivok, lite fräcka texter, lite som ingen hade skrivit åt den publiken för. Och då sa man, det begrepp inte vi som var då sätta på TV2, sätta på flickorna på TV2. Det var vi förstod liksom inte den dubbeltydigheten i det. Va? Vissa texter bygger på rytm, andra texter bygger mer på innehåll. Va? En typisk poptext, typ När vi två blev, så det är inte så viktigt vad den handlar om egentligen. Det viktigaste är att det låter bra, att det är lätt att sjunga och är väldigt rytmiskt gjort. Andra texter, typ Kissy, hur mår du? Eller När alla vänner gått hem, det är sådana texter som kanske skrivits före musiken, va? Som man tonsätter sen. Per Gessle är ett geni. Han har gjort mycket fina låtar på ett och samma ackord nästan. Det kommer nog bli en och annan tår ikväll också. Som det ska ligga där från dag till dag. Allting följer samma mönster, ser på stan ifrån mitt fönster. Människor på rad i kö, äta, jobba, sova, dö. Jag går och fiskar och tar en tyst minut och går ut och fiskar. Jag tycker om att ta semester, fast inte långa semester. Jag brukar alltid vara ledig så 3-4 dagar, sen så börjar man skriva eller börjar man jobba med någonting. Tröttna på solen. Fast min fru tycker jag tar för lite semester. Det gör jag nog också. Jag tror att jag jobbar ganska mycket. Men jag gillar ju mitt jobb. Det är väldigt svårt för honom att koppla av vad man än gör. Om man skulle koppla av så föds det alltid en låt. Så att i avkopplingen så börjar han arbeta ändå, för att då kan han skriva musik. Jag känner en enorm ömhet för honom när han står där och får göra det som han tycker bäst om i hela livet. Att förmedla sin musik. Och sen, jag blev stolt för att han är duktig på det han gör. Och framförallt så nu inför en turnépremiär som jag har haft då i Helsingborg för ett tag sedan. När jag vet att han våndas i en månad innan för att han ska stå där och fronta en hel publik som artist utan Marie då. Då vet jag att han lider alla helvetets kval för att göra detta då. Alla tror ju att artister har sånt jättestort ego. De bara kommer ut och tar publiken och tycker att de är jättebäst. Men för min man så är det absolut inte så. Ja, det är väldigt jobbigt när hon åker hem i 3 dagar. Eller 2 dagar. Eller 2 timmar. Man blir väldigt beroende. Plus att när det gäller Roxette så har det varit fruktansvärt roligt att kunna dela framgången och dela resorna och alla upplevelser, äventyr
med sin fru, givetvis. Våra första år så reste ju Per i det lilla och var iväg på turné och spelade in medan jag jobbade hemma. Och det funkar ju det med, men så här som det är nu, när det är så långa resor, när det handlar om 1, 2, 3 månader i taget och komma hem en vecka och åka iväg igen. Det tror jag är svårt att dela ett sånt liv med någon annan, det tror jag. Ja, jag känner Göran. Ja, det är jättebra publik. Men det var lite kallt. Det var lite svårt att komma igång så. Men det blev en bra spelning till slut. Sen fick vi en sån här stor kramtiger på scenen utan någon tjej. Det var väl från Zoan, tror jag. Jag hoppas ungarna kan samsas om den. Vad gör du? Vad är det för tråkig min? Det är bäst, du är bäst. Kom igen och dra upp en gardej. Spela inte död som TV:s testbild. Du måste ge oss lite program, madame. Du är ung men jag är yngre, jag har fyllt 20. Kom och visa mig vägen fram. Kom så ska vi leva. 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 Jag känner det PG. Vi var i Eksjö igår och det var ju faktiskt hemskt trevligt. Vi hade lyckats få fram en tv-apparat utanför omklädningsrummen mitt ute under himlen och tittade på OS. Inte jag förstås eftersom jag är fullständigt ointresserad av OS. Men de andra satt där och drack lättöl och åt dillchips. Crewet är ju en bit av turnélivet som är väldigt viktigt. Vi har ju valt människor som vi har jobbat med tidigare. Det är ju i princip Roxettes crew som åker på den här turnén. Och det är ju en speciell jargong där. Men det är också roligt för det är väldigt hjärtligt. Och det är, vi försöker på lediga dagar att träffas och vi hade Harplingespelen till exempel utanför Skövde. Nej, det är mycket. Ja, jag är utanför Skövde. Vi har haft Harplingespelen precis. De första Harplingespelen. Så vi tänkte köra det med samma intervall som OS. Det var allt från myrslogsfotboll till repdragen som vi givetvis vann. Men vi förlorade vårt lag, Kåna. Förlorade hela tävlingen på ölhävning. Och å andra sidan spelade tennis för första gången på 4 år. Spöade alla jag spelar med nästan. Och spelningen var jättekul. Vi spelade i en skog som heter Bologna-skogen. Jag hörde att man kommer att sälja över 100 000 liter öl och 150 000 liter läsk under turnén. Så det blir ju lite att ta hand om. Det betyder allt. Toaletten är A och O på det här stället alltså. För tjejen är det ju ändå svårare. Det är typ stängs eller så är det ingen skog eller någonting sånt. Det är diskretare för killarna. Jag måste hinna pissa först innan de börjar, det är självklart. Jag god kväll och välkomna ombord. Vi har precis lämnat Växjö och är på väg ner mot Malmö. Och det serveras just nu en liten nattmacka inne i restaurangen. Ja, 400 spänn. Jag sänker 100 spänn nu. Va? Skojar du? De står väl ungefär 500 spänn skulle jag vilja säga. Men de är lite snåla de ska köpa faktiskt. Jag vill bara ge 300 spänn har jag fått förbud på den här. Jag säljer den inte för det. 300, 250. Jag sålde just min biljett. Jag tjänade 300 spänn. Bra va? Kom så ska vi leva. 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 Kom så ska vi leva.
vi leva. Kom så ska vi leva. Stod ända uppe i backen där borta. Stod det folk. Man klättrade i träden, man var på, överallt. Jag kommer ihåg själv att när det var så mycket folk och det var mitt på dagen och det här, man blev nästan lite skrämd. Så här liksom. Man visste inte hur man skulle bete sig. Det var liksom, man tänkte, en trygg Folkets park, lite softare belysning. Det var liksom det man var van vid nästan. Det här var liksom väldigt mycket på en gång. Men så var det inte vår vanliga spelplan. Liksom. Det är som Mats sa, mitt på dagen, jättemycket folk. Det är inte kväll och folk är partajer där man bara kliver ut och ställer dit skåpet. Liksom. Det var helt annat. Här gick de hit, det är ju lite som nu. Folk går verkligen dit för att titta på något och ha kul och sådär. Och det var vi inte riktigt tränade på då. Nej, det var nog sant. Det är nog sant. Jag tycker det är kul att de vill stå där, men jag fattar inte hur de kan stå där och trängas. Liksom, det är så konstigt. Det är ju kul, men konstigt. Bara det inte händer något. Tänker jag när jag ser alla de där som trycks och som skriker och som gråter. Det var ju efter den här olyckan som hade hänt då, Christian Opel. Så hade vi ställt in 2 spelningar. Sen så, första spelningen efter olyckan, det var här då. Så det var ju blandade känslor kan man säga. Arrangörerna Christian Opel räknade inte med så mycket folk. Så det blev ju kaos för att alla satt i bilarna och partajade innan de skulle gå in. För det gick inte att köpa någonting där inne av starkare drycker. Så att de satt i bilarna och väntade precis innan vi skulle spela. Och när de ska in så är det ju alldeles för lite grindar öppna. Och alla skulle in samtidigt, givetvis. Och då hade vi redan börjat spela när det hände, så att vi märkte ingenting med en blåljus. Och blåljusna kan ju betyda vad som helst. Så att det är ju ingenting vi har tänkt på. Det står ju utanför våran makt. Men visst var det hemskt det som hände. Men vi kunde inte göra någonting åt det. Det är bara så. Det är väldigt, väldigt trångt där framme och de pallar inte trycket helt enkelt. Och jag tror många av de som ställer sig bland de främsta ledarna vill ju ha trängsel. Det är deras film om en rockkonsert liksom. Att de ska ha knö och böka och stå nära och skrika för vatten över sig. Jag stod ju så långt fram på scenen så jag ser ju mycket, fast jag mår lite dåligt av att se det, så man får förtränga det på något sätt och titta längre ut. Det verkar så lätt bara stöta på att det är alla människors rätt att bara göra så. Men det är så svårt att säga till dig vad han egentligen tycker och tänker om någon. Det blir mest en massa prat om plugget upp på och blir såklart. Jag vill känna din kropp emot mig, höra pulsen slå, din mun tätt emot mig, hjärtat snabbar på. Jag ser på dig och du ser på mig och jag säger ja. Jag vill ha dig, jag vill känna din kropp emot mig. Det är mycket ringa och fråga vad är jag när jag kommer hem, speciellt nu i sommar när jag är borta så länge. Då blir det många telefonsvarmeddelanden på mobilen och säger: hej, det är Dennis. Vad gör du? Kan du inte ringa mig sen? Jag vill bara att du ringer mig. Hej då! Men det här är ju en del av mitt liv, så att jag vill göra det också. Det mår jag bra av, och mår jag bra så mår de bra. Det hade ju inte varit så jävla poppis att åka från Göteborg och inte varit på Liseberg, om man säger så. Jag tycker det är lika kul som Viktor var här. Kanske roligare. Du måste åka en gång till. Vilken känsla. Okej, Göteborg, sista chansen! Vill känna dig kroppen mot mig en gång till.
Pengar har ju alltid varit ett problem för mänskligheten för att alla vill ha så mycket som möjligt. Och det är nästan ett tabubelagt ämne att diskutera. Det skapar nästan alltid problem, speciellt i sådana här situationer. Man förändras ju utav pengar, visst gör man det. På gott och ont. Men det är många av dina drömmar som man hade när man var liten kan du helt plötsligt förverkliga. Och då pratar man oftast materiella ting. Han är ju samma snubbe när vi väl står på scenen, men han kan inte släppa med sig bankvalvet på scen. Så sätter det ingen skillnad. Jag menar, han har ju mer tavlor än vad jag har, men det spelar inte så stor roll. Han har väl gjort sig förtjänt av de här pengarna på något sätt. Han är ingen snål person. Han brukar bjuda rätt friskt. Sådär, så att jag känner mig inte missgynnad på något sätt. För jag har gjort mina dealer på skivorna också med Roxette och allt sånt här. Så att jag har också fått min bit av kakan, kan man säga. Jag är ju så långt ifrån man kan komma den här tankesättet att dra mig tillbaka bara för att jag har råd att göra det. Eller pensionera mig väldigt ung för att jag tycker det. Nu ska jag göra något. Jag har aldrig varit inne i branschen för att tjäna så mycket pengar som möjligt för att sedan dra mig tillbaka. Utan jag är inne här för att jag vill göra låtar, jag vill skriva musik, ge ut plattor och jobba aktivt med min musik. Och det är ju drivkraften. Liksom. Om jag en dag skulle känna att jag skulle göra bättre musik eller komma längre på det sättet som jag vill utifrån London eller New York eller något sånt där, så hade jag nog flyttat dit. Men så känner jag inte. Och att flytta bara för skattens skull liksom. Det känns som att man är lite för ung för att göra det där. Det känns inte riktigt motiverat. För det känns inte... Jag tror inte att det skulle främja mitt jobb speciellt mycket. Jag blev väldigt isolerad. Det är ju svåra frågor, men det har ändå slutat med att vi stannar här. Och det känns jättebra. Nu bygger vi ett hus i Halmstad. Och så det känns som att vi ska stanna här en stund i alla fall. Ett par tag. Kommer hem helt desperat. Har jobbat som fan. Sätter på TV2. Sönderstressad av stad. Med sport och väder. Snart är de där. En blick som får mig att falla. Och gud, jag tror jag är kär. Hej, det är jag. Ja, det var för jävligt idag. Men vi spelade ju i Gävle. Det är en idiot där som fördärvade spelningen för mig. En stor kille som slog på en liten stackare där som man fick bära ut på bår. Men de fick fast honom. Vissa människor är helt sjuka. Förr i tiden var det mycket sånt. Det var kajal, man skulle gå ut och sånt där. Det var mycket sånt. Det var väl lite så på den tiden. Det skulle vara semink och sånt. Och vi var ett där flickband. Fåfänga, det var vi väl. Det är väl nu också. På ett annat sätt kanske. Men det var ju så på något sätt så härligt oskyldigt när vi höll på med det. Vi hade väl sett på bilder sådär. Hur man skulle se ut, trodde vi. Det fanns ju inget som hette stylist på den tiden. Vi såg ju för fan inte kloka ut. Kanske vi inte gör nu heller, jag vet inte. Men charmigt fula var vi nog. Ingen speciellt koll på något sådär. En annan trevlig man som har kommit fram. Som heter? Micke Syd Andersson, trumslagare i Gyllene Tider. God morgon. God morgon Micke och välkommen till Jan Forsvin. Tack. Är det första gången du är här? Nej. Jag har varit här, jag vet inte om vi har spelat där innan. Jo, det har vi nog. I parken också, men det var väldigt länge sedan. Det är kul när det kom så här artister. Stora kända artister hit och liva upp stan så att säga, va. Så att det blir... Ja, det är lite rörigt och så här. De tror att Gyllene Tider kommer att slå rekord.
Eller de har ju hört talas om. Ja, jag tycker nästan det med detta strålande sommarväder. Örnsköldsvik blir ju känd inte bara för skidbacken och varmbadhuset och sådär, utan det blir ju även såna här artister. Så det blir nog bra det. Gyllene Tider, de är sådär att alla sjunger med, alla kan texterna. Liksom det är det som är det, att det blir så populärt. Det tror jag. Att de kom till Norrland, det är ju jättekul. För här är det inte så mycket artister som kommer och just sådana kända som Gyllene Tider. Det är enkla texter, lätt att förstå. Du behöver inte gräva ner något djupare i det. Det är trallvänligt. Enkel partymusik. Man behöver inte kunna allt. Du behöver bara hoppa och skrika. Det är helt suveränt. Perfekt. Som talar och välkomna till sista etappen på återtåget. Och vi är på väg ner mot Halmstad via Stockholm. Hej då tåget. Vi ses en annan dag. Man är stolt över dem så sätt att de kommer från Halmstad. Det är något att skryta med. Folk har ju alltid i Halmstad lyssnat på Sommartider och Tylösand och allt sånt där som Gessle gjorde idag. Och alla tycker nog att de är värda den succé, den framgång de har nått. Men innan vi går tänkte vi spela en liten godnattvisa som vi alltid brukade sluta med. Jag känner ju en enorm support från publiken. Det är helt, den värmen som man känner, det är helt, jag vet inte vad jag ska säga, det har jag aldrig varit med om det. Det är helt otroligt. Varje sekund som en minut. När man inte hittar ut. När alla vänner är som ljus. Jag höll på att börja lipa på scen. Jag blev så jävla rörd alltså. När Marie kom in så trodde jag skulle välta alltså. Sånt vrål har jag aldrig hört alltså. Fantastisk sommar. Det är sån värme och jag får så mycket minnen när jag hör de här gamla låtarna. Och jag är så glad för deras skull, några gyllene tider, att det har gått så bra som det har gjort. Det är sanslöst, så mycket folk. Alla vänner är som ljus som brunnit ut. Jag har inte kunnat smälta det här än tror jag, men det kommer vara lite jobbigt imorgon och lite
framöver sen. Men det är rätt skönt att det är färdigt. Det här var en parentes som växte till ett helt kapitel. Allting har en ände. Nu slutar ju med flaggan i topp. Det är fantastiskt. Börjar tveka att ta nya tag. Ensam i världen, här är jag. Jag starkare än svag. Spelar